Hej! I den här videon ska ni få följa med på en liten marknadsturné i Härjedalen. Vi har varit på marknader i Sveg, Funäsdalen, Vemdalen och Hede. Vi har träffat en massa trevliga människor, både knallar och besökare. Vi har flugit helikopter och lyssnat på näverlur och druckit mängder med kaffe. Och vi har lärt känna goknulen. Och vem det är, det får du reda på om du fortsätter att titta på den här videon. Videon presenteras i samarbete med Ljungbergs Motor i Sveg, återförsäljare av Lynx snöskotrar och Can-Am ATV. Vi har även ett brett sortiment av kläder och tillbehör och hjälper dig också med service, reparation och underhåll av din snöskoter och ATV. Välkommen till Ljungbergs Motor i Sveg, din Lynx och Can-Am specialist i Härjedalen. Glöm inte att prenumerera på kanalen och klicka på klockikonen så får ni ett meddelande varje gång vi laddat upp en ny video. Hela Härjedalen, idag är det så himla varmt och skönt. Ni borde komma hit. Det är ju kanon att stå här på torget i Sveg. Välkomna! Det är klart att det hör till att gå på marknad när man är hemma i Härjedalen på sommaren. Och så får man ju träffa sådana som du och andra bekanta med en dålig kund, måste jag erkänna. Ja, marknaden i Sveg, den är inte illa. Det finns massor med grejer att se på och handla såklart. Gör du några fynd idag? Det kommer jag säkert att göra, men jag nyss kom hit. På marknaden i Funäsdalen idag. Jajamän. Hur är det där då, tycker ni? Jo, det är trevligt. Det är första gången vi är här. Men det är väldigt trevligt, mycket folk. Ja. Brukar ni vara på marknaden här ofta? Ja, det händer. Hur är det på marknaden här i Funäsdalen? Det är bra. Och tur med väder tar vi i år. Det var lite sämre i fjol. Det regnade mest en par tre gånger när vi var här. Ja, och de sex vi brukar vara. Ja. Och blåste och storma lite. Jag får och smaka lite torkad renkorv. Tackar. Goknulen, en liten figur från västra Härjedalen som är god och snäll. Goknulen betyder på härjedalska älskling eller riktigt, riktigt god vän som han har med sig i alla väder. Han gör bus med barna här i fjällbyn och får lära sig saker och lära sig att vara snäll med varandra. Tycka om varandra, oavsett hur man är som människa. Och nu är boken på gång, Goknulen och skidäventyret. Där barnen i den lilla fjällbyn ska lära goknulen att åka skidor. Och det blir en hel del strapatser längs vägen och äventyr. Jag hoppas att den ska kunna också förmedla lite vad goknulen står för. Att vi människor måste vara lite mer god och snäll och omtänksam med varandra. We'll be right back.
Hej! Hej! Vad är det på gång här? Ja, förstår du. Här håller jag på att portionera ihop smöret som jag har gjort idag. Jag har använt mig av en kärnholk från 1800-talet. Och gjort smör. Ser du? Oj, ja, det är strykande åtgång på smör. Det är strykande åtgång, jajamän. Det går direkt. Ja. Vad är det för typ av smör du har? Det är... Det här smöret, det är ett lite mjukare, snällare smör som man kan krydda till exempel med någonting om man vill. Ja, här står jag på Vemdalens vackra hembygdsgård och säljer rabarberlimonad och blåbärssaft bland annat. Det är första gången jag är ute i år på marknad och för att vara så pass stor efterfrågan så jag var tvungen att hålla mig på musterit och försöka få fram så släcka alla törstiga kunders törst så att säga. Jaha, ska du köpa ost nu? Mm. Eftersom jag gillar ost och marmelad och ett glas rött då, så är det jättegott med lite sånt här då. Passa på att testa då. Marknader då? Vad gillar du marknader? Både och. Det är ju skön avkoppling när man har tid att ge sig ut så här i sväng. Ja. Absolut är det så, men det är så mycket annat man måste göra också. Men ett skönt avbrott så där under semestern då. Och ta en liten tur hit till marknaden i Vemdalen då. Absolut. Mm, gud vad god det här var. Mm. Hej, har du gjort några fynd där på marknaden i Vemdalen idag? Ja, jag har ju inte gjort det va. Det är ju min hustru som drar med mig på det här. Och om hon har gjort några fynd, det vet jag inte än. Det blir spännande att se för dig då sen. Absolut. Tjena. Här säljer du skivor och böcker. Ja, CD-skivor och böcker och en och annan film. En och annan film också? Ja, om det är gamla godingar, alltså Clinton och, ja, just det. Och sånt. Härligt. Och även CD ska ju vara gamla godingar. Det är gamla godingar som gäller. Ja, men så är det ju. Det är nostalgi som gäller här i världen. Ja. Ulla Billqvist, Anita Lindblom, ja. Sven Ingvars. Jajamän. Är det Medusa? Ja. Det är de rätta grejerna om man säger så. Okej, är det där som går också på marknaderna? Sven Ingvars är det som går bäst. Det är så? Ja, de är outstanding. Ja, vi åker Furnäs, Vemdalen och hit i Hede. Och vi säljer garn och mattvarp och mattvarpsflätor. Och det är skönt, sköna människor och skön miljö. Sen när vi är lediga några dagar så åker vi ut på ert landskap och åker runt och tittar hur det ser ut. Sakta, 30-40 på vägarna och släpper om bilar som kommer där. Ja, och bara njuter. Det här är en trevlig marknad vad är det Hede. Och jag tycker att alla ska komma hit och titta. För det finns mycket grejer här. Brukar det vara ofta på marknader eller? Ja, jag brukar gå hit varenda fredag, det är marknad. Så det är en trevlig marknad att gå på och titta. Ja, jag har varit här i 3-4 år varenda sommar och försöker komma tillbaka varenda fredag. För det är så trevligt. Det är mycket folk och det är, ja, mycket knallar.
Prenumerera gärna på kanalen och klicka på klockikonen så får du ett meddelande när vi laddat upp en ny video. Vi ses!